Det är dags för tips från coachen. Och nykterister som dricker läsk på festen lever mycket farligare än oss andra som klämmer på viner innan varmrätten. Ny undersökning visar nämligen att läsk ger oss cancer. Johan Reaboy, är du rädd för att dricka läsk? Nej, jag säger bara det. Långnäsa till alla jävla nykterister som har suttit och varit så jävla putslustiga och präktiga på alla fester och talar om att du kommer att dö i förtid som du super. Nu kan ni sitta med era jävla trocadero, vet du, och boka gravplats. Okej, men du... Jag är så förbannad på de här jävla nykteristerna. Ska jag svänga till vänster här nu eller ska jag hålla till höger? Nej, det är du som är min lärare. Du får tala om för fan. Vad är det för jävla undervisning? Men fakturera, det går jävligt bra att göra. Du får för fan ge mig lite undervisning. Ja, jag har inte tid att tänka på att vi sitter här nu. Jag vill veta vad jag ska göra. När motorn skriker, ska jag göra någonting? Ja, då ska du lägga i en lägre växel. Ja, lägre växel. Vad innebär det rent principiellt? Är det någon kugghjul som jag ska flytta med skivrummet då? Jag begriper ingenting här. Okej, men om vi håller oss till läsken här nu. Kan du dricka läsk och köra bil samtidigt? Ja, det kan jag göra. Jag kan dricka läsk och köra bil samtidigt. Mm. Därför att jag tillber Satan. Mm. Det är så tråkigt, för Satan har så lite att göra i Sverige. Och Satan kan göra så mycket. Därför har jag i alla fall valt att tillbedja Satan i de här lägena. Så att vi får lite mer skoj. Det ska bli roligare. Jag gillar inte den här jävla prästen att springa runt där. De har problem med homosexuella präster. Vad är det jag har problem med? Det är väl trevligt, för fan, Satan gillar bögar. Mm. Men du, det här med läsken. Det är tydligen bensen som är farligt i läsken. Bensen? Ja. Oh, ta inte upp ämnet för fan. Bensen. Vet du vad man karvar upp dem, vet du, och det krälar runt och det ser ut som maska. Vet du, jag trodde ju att det här som finns under magen, man sprättar dem här och det kommer ut, vet du, det är det som bajset blir till. Och fy fan. Du vet, man drar ut det och det slutar ju aldrig, va.